Idag tänkte jag göra en video med Potatis, min hamster, för att ni är många som har önskat att se mer av han. Så jag har byggt en hinderbana av kartonger och lite rör. Så ska vi se om han klarar det. Och i slutet så har jag läggit rätt mycket godis till han, så att vi får se om han hittar det. Och han var väldigt, väldigt snabb på den här hinderbanan. Och hinderbanan kanske blev lite liten, för han var lite större än vad jag egentligen tänkte att han skulle vara när jag byggde hinderbanan. Men det gick bra ändå. Vill ni se mer sådana här videos får ni jättegärna kommentera det. För ja, men ni kanske kommenterar vad ni vill mer se för videos med Potatis, om ni vill se fler videos med han. Men glöm nu inte, klicka på tummen upp, kommentera vad ni vill se med Potatis, dela och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då!